Får jag se vad du har för julklappar? Får jag se? Nej. Inte. Vad har du fått? Vad har du det då? Ska du inte visa vad du har fått för julklappar? Nej. Inte. Nej, du får inte göra det då. Ja. Vad har du till det? Vad har du gjort? Vad är det? Har du fått några julklappar i år? Ja. Vad är det? Tallinn! Hej ja! Vem är det då? Ja, inte. Ja, du ja!